Tack. Jag trodde du skulle ha en sån här dra bort mig från scen, sån här krok eller någonting. Men jag står tills det händer någonting, med andra ord. Rickard Kinlund heter jag och kommer från VMware. Be Tomorrow har vi som ledord för 2016-2017, och det betyder egentligen, eller vi översätter det till svenska med att man ska ligga steget före på något sätt. För idag så är det ju så att ett bolag som är stort är inte automatiskt bra. Och bara för att man är stor så är det inte så att man kommer förbli stor. Utan det är de snabba, de som är kvicka på att förändra sig. Och att förändra sin modell som lyckas bäst i den här branschen. Eller i alla branscher, i alla industrier. För mobilitet och moln är någonting som har påverkat alla bolag. Vi behöver komma närmare våra kunder. Och vi måste komma närmare våra anställda. Vi gjorde en liten undersökning på hos våra kunder. Vi har en produkt från VMware som heter AirWatch. Som hanterar slutanvändarnas enheter. Och datat som ligger på slutanvändarnas enheter. Och så frågade vi dem, liksom, hur tycker du att din enhet fungerar? Är det rätt enhet? Skulle du vilja ha någon annan typ av device för att kunna komma åt din information? Och då är det lite grann som föregående talare pratade om också, att 60% vill använda sina privata devices för jobbrelaterade saker. Och i våran undersökning så var det att 30% av användarna använde sina privata devices för jobbrelaterade saker. Nu sa ju föregående talare, jag tror typ 70% eller någonting sånt, men han nämnde ju också att de 70% var de som var födda 1980 eller senare. Så jag som är född innan 1980, jag är ju inte sån som gör sådana där saker, absolut inte. Utan jag använder ju den enheten som jag har fått av bolaget, såklart. Men det är ju också så att den informationen som man vill komma åt vill man ju komma åt så fort som möjligt. Eller den applikationen som man vill komma åt vill man ju komma åt så fort som möjligt. Och är det så att jag sitter på kontoret så att jag sitter liksom framför den här, ja då är det ju snabbast att använda den här enheten. För det är den som är framför mig. Men när jag är hemma, har lagt mina ungar och sitter i soffan och gör någonting, så blippar det till i telefonen när jag har fått någon mail, och då är det kanske så att jag måste svara på någonting, och då behöver jag gå in i någon Salesforce eller jag behöver göra någonting annat, hitta information någonstans. Inte vill jag ju gå och plocka fram min Mac eller en Windows-dator eller någonting. Jag vill ju ha access till det i telefonen eftersom det är den enheten som jag har framför mig. Det är ju min primära device vid det tillfället. Så jag vill ju ha access till all information oavsett vilken enhet det är. Och då är det ju så att vi som slutanvändare, eller users, vet ni varför det heter slutanvändare eller users förresten? Det vet ni inte. Det har ni inte reflekterat över, utan det bara är så. Och IT-avdelningen kallar sina användare för slutanvändare. Och det är så bara för att en gång i tiden så var det så att IT-avdelningen var ju den som bestämde allt. IT-avdelningen bestämde, det är den här saken som du ska få och du får använda den här. Vi ger dig rätt att använda den här prylen, därför blir du en slutanvändare. Det är lite knepigt det där, för nu tycker inte jag att man ska betrakta dem som slutanvändare och ge dem ett statiskt verktyg, varsågod att producera. Vi lever inte fortfarande i ett fabrikssamhälle. Det är exakt samma sak när det gäller applikationer. Om vi tittar på applikationer idag, så de flesta applikationer som ni använder, tror ni de applikationerna är skapade för er eller för någon annan? Tar ett reseräkningssystem till exempel, tror du reseräkningssystemet är skapat för er eller är det skapat för ekonomiavdelningen? Skapat för ekonomiavdelningen skulle jag vilja påstå. Det hjälper inte mig någonting. Det ger inte mig någonting. Förutom att jag kanske får tillbaka lite pengar som jag har lagt ut privat på något sätt. Eller vad det nu är. Eller vill jag ha kvar min anställning så måste jag använda det på något sätt. Men det ger inte mig någonting. Däremot andra applikationer som har utvecklats på senare tid.
ta Facebook som ett exempel, ett uttjatat exempel. Men Facebook är en applikation som väldigt många använder, väldigt många tycker om användare. Varför tycker man om användare? För att man får någonting tillbaks. Man får omedelbart någonting tillbaks. Jag uppdaterar där, jag läser alla andras flöden och jag ser att vad mina kompisar, vad min familj och vad det nu är för någonting gör. Det ger mig någonting, vilket gör att jag går in i den applikationen oftare. Jag går inte in i reseräkningssystemet bara för att jag kan. Jag tror att vi måste börja tänka efter, vad är det för någonting som slutanvändarna vill ha? Vi ska inte ge dem saker för att ge dem saker, utan ge dem verktyg som de behöver. Och ge dem det på ett lätt, enkelt sätt. Vi har en produkt som heter Workspace ONE, som är just det här. Vi ger användarna access till det som de ska ha access till, oavsett vilken device de tittar på. Du accessar en digital arbetsplats. Den digitala arbetsplatsen följer med dig som identitet. Jag som användare loggar in på min digitala arbetsyta och där finns allting. Jag behöver bara logga in en gång och så sköter den här lösningen av autentiseringen till alla andra resurser som jag ska kunna accessa. Om det är Office 365 eller om det är en applikation som är lokalt installerad någonstans. Eller om det är en applikation som är virtualiserad i något datacenter. Så får jag allting i en och samma arbetsyta. Så för mig som användare så loggar jag bara in på ett ställe. Och det här är ett exempel hur en sån här portal skulle kunna se ut. En kund som heter Vasakronan som kör den här. Och nu ser vi att det är en person här som heter Peter. Ser ni högst upp till höger som har loggat in i den här? Det kanske är svårt att läsa. Peter har loggat in i den här. Peter får sina applikationer. Och de här applikationerna kan vara vilken typ av applikation som helst. Det spelar ingen roll vilket operativsystem man använder för att titta på den här portalen. Den här portalen ser likadan ut om man loggar in från sin iPad eller sin iOS-telefon eller Android-telefon eller Windows-dator eller Mac eller vad det nu är för någonting. Dessutom, förutom det att han har alla applikationer där, så har han också företagets applikationsrepository. Så att om han skulle vilja ha någon annan applikation så har han alla applikationer som företaget har tillgång till. Sen om företaget behöver ha någon typ av approval-process för att Peter ska få till sig den applikationen. Det kanske är en applikation som kostar massor med pengar. Ja, då kopplar vi på det i det här också. Så att när man väljer Photoshop som kostar 4000 kronor, ja då måste kanske Peters chef godkänna att Peter får använda Photoshop. Dessutom så är den här portalen ihopbyggd. Det här är en snygg integration måste jag säga på en portal. För de har kopplat ihop det med sitt intranät. Så för Peter så är det här enda stället som han behöver gå in på. Han går in på den dagligdags. Och i Vasakronan så arbetar de i aktivitetsbaserade kontor. Vilket gör att han har inte en fast plats att gå till. Och vissa platser då passar det bättre med en annan typ av device. Det kanske inte alltid passar bra med en bärbar dator. Ibland kanske man vill ha en iPad när man sitter i ett möte och man sitter i en softgruppsaktig sak. Istället för att man ska ha en dator i knät som man liksom fäller upp. Då har de så att de kan checka ut en iPad i deras reception. Och så loggar ju ändå Peter in på sin portal och får sin information, sina applikationer och sin data. För det spelar ingen roll vilken enhet han använder. För allting hänger på att det är Peter. För det är Peters applikationer, Peters data som hänger med honom. Och som användare så loggar du in en gång. Och du använder de sätten att logga in på som IT-avdelningen ger dig rätt att logga in på. Det kan ju vara så att IT-avdelningen är så elak och säger att ja, men ni måste använda tvåfaktor med smartkort. Vilket gör, då kan du inte använda speciellt många enheter utan måste enheten ha plats för ett smartcard. Men det kan ju vara så att IT-avdelningen säger att vi har SMS tvåfaktorlösning. Ja, då har vi support för det. Men det kan också vara så att IT-avdelningen säger ja, men om telefonen eller iPaden eller vad det nu är, datorn, om den har biometri, ja men då kan vi använda biometri för att kunna logga in dig och din identitet till den här portalen. Alla typer av säkerhet för att logga in på den här portalen stöds.
Och du kan också granulärt styra säkerheten per applikation. Så du kanske kan komma in på portalen med bara fingeravtryck, men för att starta affärssystemet, ja då kanske det krävs en andra faktor. En SMS eller RSA eller vad det nu är för någonting. Och vi kan styra det där ännu hårdare faktiskt, utan att användaren blir drabbad utav det. För i den här lösningen så tittar vi också på hur ser enheten ut. Så när slutanvändaren försöker logga in på den här portalen så tittar lösningen. Hur ser enheten ut? Är det en enhet som är jailbreakad? Ja, då kanske man inte ska få access till den. Men är det en som inte är jailbreakad utan använder sig av iOS utav en speciell version? Ja, men då är det okej. Utav en tidigare version utav iOS, nej, men då är det inte okej. Är det Windows utav en viss version? Ja, då är det okej. Annars är det inte okej. Så vi kan styra på väldigt många olika saker när det gäller hårdvaran, om man ska få access eller inte. Så det behöver inte vara en hel liksom, bring your own, ta vad du vill. Utan man kan fortfarande styra på, ja, du får accessa så länge som det är iOS 8 eller senare. Så länge det är Android bla bla eller senare. Och samma sak med identiteten. Ska man styra per applikation eller per tjänst? Liksom, hur säker ska den vara? Hur jobbigt ska det vara att autentisera sig för den där? Hur lång tid ska man kunna få access till den där? Eller under vilken tid ska du kunna få access till en viss applikation? Det kanske är så att ni säger affärssystemet, ja men det får ni bara access till mellan 8 och 17. På kvällen får ni inte jobba. I Tyskland så är det ju sådana lagkrav på att vissa saker ska du inte få accessa utanför kontorstid. Och det har vi stöd för också. Men vi kan också styra att du får access till saker om du är på kontoret, om du är på den här hyperrangen, men när du är hemma får du det inte. Vi kan också se att om jag loggar in på någon applikation när jag är här, då ser de att, eller systemet ser att jag loggar in från Göteborg. Om jag samtidigt försöker logga in, eller någon annan försöker logga in som min identitet i Prag, eller Indien, eller Kina eller någonting, då ser de att jag kan ju omöjligtvis vara på två ställen. Och då kan det här systemet skicka ut en andra faktorsfrågan så att de vet, är jag verkligen i Göteborg eller är jag i Prag, Indien, Kina eller vart är jag någonstans? Så att de ger access till rätt person. Ungefär på samma sätt som kreditkort inte kan användas i New York och Stockholm inom en viss tidsperiod. För det är helt omöjligt att det kreditkortet kan vara på två olika ställen samtidigt. I den här lösningen så skickar vi också med en del applikationer. För trots allt så är det ju faktiskt i applikationerna man arbetar. Det är inte i ett operativsystem du arbetar, utan du arbetar i applikationer. Och vissa saker vill du ju ha lokalt installerade på din enhet. Och så till exempel den här Workspace ONE-appen, den här portalen. Den kan vi ju installera lokalt, även om det är en browser. Vi har med en e-postklient också. Och nu skulle jag ju vilja säga att e-post är dött. E-post kommer snart vara död. Den är inte död nu. Men den kommer snart att försvinna. Om du tittar på hur ungar idag kommunicerar med varandra. Tror du de gör det med e-post? Ja, det är ju till och med så att när jag kommunicerar med min son så är det ju liksom knappt att man kan skicka sms till honom. Ett tag gick det alldeles utmärkt att köra iMessage, sen bytte han ju telefon i och för sig, så då funkar inte iMessage längre. Utan då säger han, ja men du får, vi kör bara Instagram. Ja, men det var inte så bra tycker jag. Ja men det är det jag och mina polare gör. Och sen så börjar de använda Kick och så börjar de använda lite andra saker. Så det gäller liksom att hänga med så att man använder samma applikation som den man ska kommunicera med. Han använder inte e-post. Och jag blir ju lite rädd när han är färdig med sin skola och ska ut och börja jobba. Och jag kan ju också tänka att jag blir lite rädd för alla andra ungdomar som ska ut och börja jobba. För de kommer ju vilja använda de sakerna som de är vana vid. Och de kommer använda de sakerna som de är vana vid. Tillbaks till det jag började med. Man använder det som man vill använda och känner sig trygg med att använda. Och då är det någon typ av instant message. Inte e-post. Däremot vår e-postklient gör någonting annat än bara e-post. Den integrerar med andra system, vilket gör att det här är en väldigt smart e-postklient som gör att jag faktiskt vill använda e-post. Så när jag som en vanlig anställd
tar och gör min reseräkning i det här förhatliga systemet som vi använder på VMware, då går det ett e-mail till min chef. Och min chef kan bara swipa det mejlet i den här e-postklienten för att godkänna. Han behöver alltså inte gå in i något reseräkningssystem, kolla igenom vad är det för någonting jag har skrivit. Det finns i mejlet. Och han swipar bara mejlet approved. Det går tillbaka till vårt reseräkningssystem som sen skickar till ekonomiavdelningen som sen skickar ut det till min lön. Det är väldigt mycket smidigare för min chef. Jag vet inte om han läser så mycket utom mina reseräkningar redan innan, men nu swipar han bara. Sen skickar vi med en browser och en webbläsare kan man tycka. Det är väl inte något nytt. Det finns ju hur många som helst. Det går ju liksom 13 på dussinet utav webbläsare. Men vi har en webbläsare som har en automatisk VPN-anslutning till sig. Så när jag startar min browser så startar den VPN automatiskt. Och den VPNar bara browsern. Den VPNar inte hela min telefon utan bara browsern. Så att jag kan få upp mitt intranät utifrån att man nu kräver VPN till sitt intranät. Content Locker är någonting som gör att jag får tillgång till mina dokument och mina kollegors dokument. Jag kan dela med mig av dokument till andra. Typ en Dropbox, fast det är någonting som vi hostar själva. Så vi vet vart datat är någonstans. Och vi kan knyta alla typer av datakällor till Content Locker. Så om vi bestämmer oss att vi ska ha datat i en OneDrive eller Google Drive eller vi ska ha det på vår FileShare. Jag vill ha som anställd min H-kolon på min telefon. Då får jag den via Content Locker. Du kan knyta alla typer av datakällor hit. Vilket gör också att företaget kan skicka ut liksom den senaste prislistan till alla som är definierade som säljare. Så att alla har den senaste prislistan automatiskt. Och ett samarbetsverktyg som gör att vi kan dela med oss av kunskap internt. Har jag en fråga om någonting, om ni ställer mig en fråga som inte jag kan, ja, då kan jag posta den på våran socialcast och så kommer det finnas massor med experter som omedelbart kommer svara mig. Så det, för min del så är liksom socialcast ett sätt för oss internt att sprida våran kunskap internt. Och det är viktigt för mig också i min vidareutbildning för att jag hela tiden ska veta mer än alla andra, höll jag på att säga. Jag tar del av alla andras kunskap också. Jag tänkte att jag ska... Det blir väldigt abstrakt. Eller hur? När jag sitter och pratar om eller står och pratar om sånt här liksom på PowerPoint. Så jag tänkte att jag ska visa faktiskt hur vi jobbar istället. Så om vi bara kort kan få se lite grann hur vi på VMware jobbar. Och då ser våran portal ut så här. Den är inte lika snygg som Vasakronans, men det är lite skomakarens barn. Här är mina applikationer, de som jag behöver använda. Jag behöver inte använda alla i och för sig, men nu har jag massa på min startsida, massor med applikationer. Och då ser ni att vissa applikationer, de har ett litet så här hänglås också. De med hänglås kräver en tvåfaktoridentifiering från min sida. Så då när jag startar den applikationen, då måste jag förse systemet med en RSA-nyckel för att kunna få den applikationen. Men vissa applikationer behöver inte det. För det är lite olika säkerhetsnivåer på olika applikationer. Vissa applikationer kan jag inte se överhuvudtaget om det inte är så att enheten är managerad. Så att IT-avdelningen har kontroll över om den är jailbreakad eller inte. Den här portalen ser ju likadan ut utifall att jag loggar in på min telefon. Och det här är ju min telefon. Det här är också intressant. Det här är ju min telefon. Jag har fått den utav VMware. Eller fått vet jag inte om jag har fått. Jag lånade den från VMware. VMware har betalt för den här telefonen och gett den till mig. Men det är min telefon. Det är inte VMwares telefon. Jag har mina grejer på den här nämligen. Jag har min Instagram, min Facebook, jag har mina foton, jag har mina mobilspel. För det här är min enhet, den följer alltid med mig. Jag har den i fickan. Jag tar upp den ur fickan minst 100 gånger om dagen. Det är nästan min bästa kompis. Däremot på den här telefonen så har jag, på den här startmenyn så har jag data och applikationer som företaget ger mig för att jag ska kunna vara mer produktiv. Och då ser ni längst upp till vänster så har jag en workspace-symbol. Om jag klickar på den så kommer den säga, ja men du ska, måste logga in. Och då får jag använda mitt fingeravtryck. Och så kommer jag logga in på den här. Och så ser ni att, ja,
Jag fick ju samma applikationer här som jag hade på min Mac, eller hur? Det ser ju ungefär likadant ut. Det är ungefär samma grej. Vilket gör att det spelar ingen roll om jag sitter på min Mac eller om jag sitter på en Windows-dator eller en iOS-telefon eller en Android-telefon, vilket gör att jag kan ju faktiskt välja vilken enhet jag vill ha. Det spelar ingen roll. Och samma sak med mailen, så ser ni att som vilken mailklient som helst, det är bara det att jag kan välja olika saker beroende på hur långt jag swipar saker. Om jag tar bort det, eller om jag vill arkivera det, eller om jag ska godkänna det, eller om jag ska rejecta det, eller vad jag nu ska göra för någonting på de olika mejlen. Och jag har kalender och sånt inkluderat. Alla de här sakerna som är här, inklusive mejlen, är i säkra krypterade containers på min enhet. Så om jag tappar telefonen eller jag slutar eller någonting sånt, så behöver man inte wipa hela telefonen, utan man tar bort datat från telefonen. Företaget tar tillbaks informationen. Och samma sak med all content som ligger på den här. Eller accessen till content som kan ligga vart som helst. För här kan jag ju då knyta en OneDrive eller en Google Drive eller min H-kolon eller vad det nu är på all information. Den tar man också bort från telefonen. För det är informationen som är viktig. Det är ju inte devicen i sig som är viktig. Så allting är i säkra krypterade containers på den här enheten. Och i den här portalen så kan jag ju ha vilka applikationer som helst. Vilket gör att du behöver inte bara ha liksom nya moderna webbappar. Det här tar hand om era befintliga applikationer också. Det spelar ingen roll att det råkar vara liksom en Windows-applikation. Jag kan få upp vilken applikation som helst. Vi har kunder som kör stordator-applikationer på vilken device som helst. För det här tar inte hänsyn till det. Utan vi lägger ett virtualiseringslager emellan så att vi kan presentera upp vad som helst till vilken användare som helst som ska ha rätt att göra det. Så jag kan från min Mac här trycka på Windows 7-symbolen. Ja, nu har jag en Windows 7-maskin. Det här är min maskin nu och det här är en liksom vanlig Windows 7. Det finns massor med olika program på den och så. Så nu kan jag köra Windows 7 på min Mac. Jag kan köra den här Windows 7 på min iOS-telefon också. Det går jättedåligt för den är liksom för liten. Men jag har ju med mig sakerna hela tiden. För det här är en digital arbetsplats som följer med mig, med min identitet. Så ge användarna vad användarna vill ha, men gör det på ett säkert sätt. Vi kan visa mer om det här Workspace ONE här utanför och Dema och så vidare. Och med det så tänkte jag att jag skulle sluta. För nu står klockan på noll och jag är rädd för att det kommer någonting flygande. Då slipper du få det flygande. Tack så hemskt mycket. Otroligt intressant.